coronapandemin är mycket, bland annat en mobilitetskris. När människor avråds eller till och med i vissa fall förbjuds från att resa, då stannar samhällen av. Sedan den 14 mars har UD utfärdat ett generellt utreseavrådan från Sverige, och Folkhälsomyndigheten och regeringen vill att vi håller oss på hemmaplan. Som mest tillåts en bilresa på 1-2 timmar. Flygen står på marken, tågen går halvtomma och taxibilar står stilla länge mellan körningarna. Vad kommer hända med transportsektorn? Kommer bolagen kunna återhämta sig eller är skadan permanent? Och hur ser förutsättningarna ut när vi äntligen kan börja resa igen? Varmt välkomna till Stockholm Handelskammares webbsända seminarium om coronapandemins effekter på transportsektorn. Jag heter Carl Bergqvist och jobbar här som näringspolitisk expert och kommer att leda dagens diskussion. Under den närmaste timmen kommer ni att få lyssna till företrädare från SJ, Voi, Cab Online, Viking Line, Norwegian och Strömma. Vi kommer att dela upp diskussionen i två delar. En som fokuserar mer på det inomregionala resandet och en som fokuserar på utomregionala resor. Samtliga bolag som deltar idag har gemensamt att de endast undantagsvis kör upphandlad trafik. Merparten av intäkterna kommer direkt från biljettförsäljning. Och nu när den uteblir så blir också konsekvenserna stora. Det är även så att kollektivtrafiken kämpar med utmaningar, men just idag har seminariet ett annat fokus. Dagens seminarium är som sagt webbsänt i coronatider. Det innebär att vi inte har någon publik på plats och det kommer inga publikfrågor den vanliga vägen. Däremot är ni varmt välkomna att mejla in dem till mig löpande under seminariets gång på carl.bergqvist@chamber.se. Carl stavas med C och Bergqvist med KV. Skriv gärna rappt så får jag möjlighet att lyfta dem. Vi kommer börja med panelen då för inomregionalt resande. Jag vill börja med att välkomna upp Kristina Nilsson som är kommunikationschef på elskoterbolaget Voi. Du ska berätta lite mer om hur ni påverkas av coronapandemin. Varmt välkommen upp. Du har drygt 6 minuter till ditt förfogande. Okej. Tack så mycket och tack att vi får vara med. Ja, vi har såklart absolut blivit påverkat. I mars då tog vi också beslut att pausa i många städer. Men vi var kvar i Stockholm och Göteborg och Uppsala även. Och vad vi gjorde då, vi kollade oftast på Google Mobility Index. Då märker man när folk rör sig typ 80% mindre, då blir man riktigt ordentligt påverkad. Och vad vi gjorde då, började vi med partnerskapet till sjukhuset och vi gör också deliveranser. Och det har funkat jättebra. Och jag tänker det är också viktigt att som företag, vi är ett startup, att man kan agera snabbt och tänka om helt enkelt. Och det har vi gjort mycket den senaste par månader. Nu är vi tillbaka. Och vad vi märker nu är att folk behöver röra sig. Och jag skulle mer vilja säga att det är inte att det kommer att återhämta sig. Det måste förändra sig. Och vad vi märker, alla har pratat också även om fördelen med att vi har renare luft till exempel. Och jag tror det är någonting vi måste fortsätta med. Och partnerskapet med till exempel public transport och så vidare är mer än viktigt som förut. Och vi har bra partnerskap med dem. Så att folk behöver röra sig på ett säkert och hållbart sätt inom städer. Vi vill gärna skapa städer för människor. Och vi märker att det är på gång nu. Såklart det är mindre av vad det var förra år runt den här tiden. Men ja, det finns ett stort behov av mikromobilitet inom städer när folk rör sig. Så det är viktigt. Vi har även uppdaterat vår rengöringsprotokoll till exempel. Så att vi kan erbjuda ett säkert och hållbart sätt för folk att röra sig. Med den social distancing-regler som gäller. Så kommer att regla och gälla ja, framöver också. Vi har också även, vi finns nu i stora områden till exempel. Så att vi finns inte bara inom centrum i städer. Så det också har vi ändrat. Vi är nära sjukhusen nu. Så att ja, det gäller nu att man ja, måste kunna tänka om. Har ni fått ett efterfrågetapp på era skotrar under den här tiden när corona som hårdast slog till? Det är absolut, när man behöver inte åka till jobb, så det är många som använder Voi att åka till jobbet, så det är klart man märkte det. Det kommer tillbaka nu och vi har också märkt att det kommer tillbaka lite annorlunda
Många städer, till exempel Paris, UK har också nu för 2 veckor sedan, de kommer att öppna upp elskuter. De har en 2 biljon pund, de vill investera i infrastruktur så att folk inte kommer tillbaka till att köra bil inom städer. Så där har man märkt att det finns nu, det var på gång, men nu har det gått mycket fortare. Så det är en absolut, och det finns vissa städer, där York i England, Lübeck i Tyskland tror jag. De vill bli första stad som har zero emissions. Utmärker sig Stockholm på något särskilt sätt? Går återhämtningen snabbare här givet den annorlunda policy vi hade? Eller har tappat det lika djupt? Ja, så det var djupt i mars till exempel. Det har gått ner 80% som folk som rörde sig. Nu kommer det lite tillbaka. I Tyskland var det, och Frankrike var det 97% mindre rörelse. Så att det var lite mindre här i Stockholm. Och det nu har gått tillbaka. Men ja, vi saknar fortfarande att man rör sig inte så mycket. Men, ja. Hur är era anställda påverkas genom detta? Ni kan inte hålla personal. Ja, tyvärr, det var tufft. Vi var också tvungna att ta tuffa beslut. I mars hade vi också typ 20% våra anställda blev tyvärr varslad. Så att det har blivit påverkat, absolut. Har ni kunnat återanställa några, eller är det så att folk har fått lämna? Folk har varit tvungna att lämna, absolut, ja. Om man tittar nu i närtid, hur ser det ut? Klarar ni er ekonomiskt? Eller har ni varit, Vi är väldigt positiva framöver. Mm. För att vad vi märker nu, lite post-covid kan man väl säga, att det finns ett stort behov av mikromobilitet. I partnerskap, vi gjorde en stor partnerskap igår i Paris i BlaBlaCar till exempel. Vi kommer nu till England. Så att det finns mer efterfrågan. Innebär partnerskapet i Paris? Det innebär vi har nu vi ska inbjuda elskuter tillsammans med BlaBlaCar. Så vad vi tycker är viktigt är att man har vad vi kallar multimodular lösningar. Så hur större utbud blir, hur bättre man ska lämna bilen hemma helt enkelt. Så att det är inte bara elskuter för allt, det finns en viss blandning. Så vad vi gjorde där för att BlaBlaCar, en stor fransk också i Europa, ride car sharing. Och de är störst i plus 100 kilometer lösningar. Och vi är bäst såklart under typ runt 3-5 kilometer. Så då kan man, då ska vi tillsammans erbjuda elsparkcykler helt enkelt. Mm. Ser något liknande i Sverige? Förhoppningsvis, för vi tycker att det är viktigt att man gör partnerskap. Vi har också partnerskap med SEA även nu också i Sverige hade vi förra år också. Så att jag tycker att man helt enkelt tänker om lite, jobbar ihop. Och då finns det, för jag tycker inte att man kan inte åka tillbaka helt enkelt. Det skulle så kallade new normal är vad gäller. Också även inom transportsektorn tycker jag är väldigt viktigt. Om jag sammanfattar lite vad du nu har sagt. Ja. Det smäller till ganska hårt inledningsvis, men nu ser ni en rätt bra återhämtning här och en ökad efterfrågan. Finns det några orosmoln på himlen eller är det en klar himmel framåt? Ja, det finns ingenting är säkert och vem hade kunnat tänka att det här skulle bli med corona. Men jag är lite rädd att folk, man märks lite i Asien nu att folk tänker okej, på säkerhets skull jag ska sitta i min bil. Jag tänker för Europa, förhoppningsvis kommer det inte hända. Så där kunde det bli någonting där. Mm. Vi får se helt enkelt. Ja. Tack Kristina, du står ner kort igen. Tackar. Välkomna upp nästa panelist som är Peter Winnapuu som är vd för Cab Online. Cab Online är ett av Nordens största taxibolag med 3000 anslutna åkerier och cirka 5700 taxibilar. Bland Cab Onlines varumärken finns bland annat Sverigetaxi, Flygtaxi och Topcab som jag tror många stockholmare känner till. Innan coronapandemin slog till så genomförde ni 45 000 resor per dygn enligt er senaste årsredovisning. Hur ser det ut just nu? Det ser dramatiskt annorlunda ut. Om vi tittar på året för oss började januari-februari riktigt bra. Vi låg 8-9% över motsvarande månader förra året. Men sen under mars så började effekterna av corona och covid slå in med full kraft. Så från det att ha haft den här tillväxten på 8-9% så hade vi helt plötsligt ett tapp på närmare 70-80% på ett par veckor. Det vill säga taximarknaden mer eller mindre kollapsade.
taximarknaden, om man ska förstå den i sin helhet, så består den i grunden av tre, kan vi säga, huvudsegment. Vi pratar om det som är upphandlad trafik som upphandlas av en region eller kommun. Typiskt sett för skoltransporter, för färdtjänstuppdrag, den typen av, så att säga, statsfinansierade transporttjänster. Och sen så har du affärsresandet och privatresandet. Privatresandet och affärsresandet, det minskade med ungefär närmare 80%. De här publika uppdragen halverades till 50%, så det blev en momentan förändring i efterfrågan på väldigt, väldigt kort sikt. Och det här ställer ju enorma utmaningar för hela taxibranschen. I Sverige har vi närmare 18 000 taxibilar som opererar i branschen totalt sett för att betjäna marknaden. Och det är klart att när intjäningen över en natt droppar med närmare 70-80%, då är det dramatik. Taxiförbundet gjorde en undersökning där man tittade bland alla medlemmarna på hur ser förutsättningarna ut. Och en undersökning som gjordes för en månad sedan, då uppgav ungefär 70-80% av de taxiåkarna att de inte kommer klara en längre period av den här situationen. Och en längre period var vid den tidpunkten en 2-3 månaders horisont. Nu har ju regeringen fattat beslut om ett antal stödpaket som taxinäringen också kan dra nytta av, vilket vi är väldigt tacksamma för. Även om det kanske inte är tillräckligt, och vi tycker också att det behöver vara lite längre tidsutsträckning på de här stödpaketen, så är kanske bedömningen idag, en undersökning som precis håller på att sammanställas, att ungefär 50% bedömer ändå att man inte har förutsättningar till att upprätthålla sin taxiverksamhet. Och vad är det som gör att det blir särskilt allvarligt? Jo, det är att de åkarna som äger sina bilar och har förarna anställda, de är ju egenföretagare, de är entreprenörer. Och försätts ens verksamhet i konkurs, så tar det kanske upp till 4-5 år i bästa fall innan man kan återuppta och starta en ny verksamhet. Som en konsekvens av att man mer eller mindre beläggs med näringsförbud och med hänsyn till de tillstånden som ska erhållas från Transportstyrelsen och så vidare. Så att en konkurs här och nu i taxinäringen, det får långtgående konsekvenser, och det får långtgående konsekvenser för förmågan för Sverige att återhämta sig både avseende det som är offentliga uppdrag och det som är företagsresande, tjänsteresor och privatresandet. Glädjande tycker man, om man ska hitta det också, så är det ju så att vi tror också, och vi ser i våra siffror, att efterfrågan börjar komma tillbaka, om än i väldigt långsam takt. I slutet på april så såg vi och bedömer vi att vi har varit nere på botten. Och att vi nu ser en gradvis återhämtning, och en gradvis återhämtning som också har en väldigt stark korrelation till när restriktionerna i samhället lyfts. En stor del av taxinäringens inkomster kommer ju från transporter av resor till och från flygplatsen, från turismen och de som besöker storstäderna. Och när den verksamheten mer eller mindre står still, så blir det naturligtvis också en kraftig påverkan. Så därför hoppas vi, och ser också framför oss, att det kommer ske nu en gradvis återväxt i taxinäringen samtidigt som samhället öppnar upp. Jag tror att jag måste ställa frågor till dig, tänker jag. Och det första jag undrar, du berättar om en ganska allvarlig situation för taxibranschen. Har vi sett några konkurser ännu? Konkurserna har börjat komma in. Men det är ju som så att nu är vi ju mitt i högsäsongperioden. Och det är högsäsongperioden som följs av en sommar som i taxinäringen är en lågsäsongbransch. Så du fyller ladorna under våren för att kunna ha och hantera sommarperioden. Och när ladorna inte kan fyllas under våren, då är de ju tomma till sommaren. Så att vi bedömer att det är en väldigt hög risk för att många av de som är aktiva i taxinäringen inte klarar sig genom sommaren. Och det är därför också de här stödpaketen från regeringen är så väsentliga för att underhålla och säkerställa sig att den här branschen som helhet kan ta sig igenom perioden. Hur kommer ni att påverkas under sommaren? Har ni någon prognos för hur illa det kommer bli? Vi kommer ju påverkas. Vi drog hos oss i Cab Online, så drog vi ganska snabbt i handbromsen, och där vi pausade i princip alla utvecklingsaktiviteter. Vi avslutade den typen av, så att säga, framtidsorienterade aktiviteter för att liksom hushålla med de resurserna vi har. Och vi har också nu initierat ett stort paket där vi utnyttjar också permitteringsförutsättningarna. Så en hög andel av medarbetarna i Cab Online är nu på
permitteringsundantagen. Alltså taxichaufförer och liknande. Taxichaufförer är också sådana som kan permitteras utav de som är deras arbetsgivare, det vill säga åkarna. Inom Cab & Line så driver vi ett antal callcenterverksamheter och vi har vårt huvudkontor här i Stockholm. Väldigt hög andel permitteringar. Men vi kommer som många andra bolag också tvingas se om hela vår kostym. Vi kommer att behöva rita om och designa förutsättningarna för att ta oss igenom det här. För frågeställningen är ju inte om det kommer gå över, utan snarare hur lång tid tar det innan vi kommer igenom det här och till vad kommer vi tillbaka? Det är ett antal frågetecken och därför gäller det då att gå in i ett hibernate mode egentligen för att ta sig igenom. Just det, och vad som kommer avgöra hur lång tid det tar innan det här går över, det är ju smittspridningen. Vad gör ni från Cab & Line för att minska smittspridningen i er verksamhet? Har ni vidtagit några särskilda åtgärder? Om man tittar internt i verksamheten så har vi som på alla andra också hemarbete som gör att man jobbar på hemifrån och minskar exponeringen mot andra grupper. Vi håller på nu att installera i taxibilar skydd som gör att föraren och passageraren kan hållas lite mer avskilt. Vi har utrustat våra bilar med handsprit och den typen av utrustning. Så vi gör vad vi kan tillsammans med våra förare och åkare för att, så att säga, skapa en så trygg miljö som möjligt i dessa tider. Vi ska återkomma till de politiska tankarna lite längre fram i paneldiskussionen. Jag tänkte tacka så mycket och be dig slå dig ner igen för att vi ska gå in på den tredje presentationen i den första panelen innan vi, så att säga, fortsätter med paneldiskussionen. Och det är Peter Henriksson som är Sverigechef för Strömma som kommer ge den. Strömma kör reguljärtrafik i Stockholms skärgård men bedriver också utflykter och turer av olika slag. Primärt inriktade på turister. Ni har ju er högsäsong framför er på många sätt. Och det kommer ni ju både i Stockholm men i övriga de 15 städer ni är aktiva i runt om i Europa att märka av coronapandemins effekter. Jag är ju nyfiken på hur går det för er? Har det hänt någonting ännu eller kommer det smälla till lite längre fram? Hoppas ju att det ska smälla till lite längre fram. Så här långt har det ju inte hänt någonting. Vi har ju inte kommit igång egentligen med någon verksamhet överhuvudtaget. Jag tänkte göra en liten exposé över den verksamhet som vi har för att försöka förstå vad vi pysslar med. Vi finns ju förutom i Sverige då i Helsingfors, i Köpenhamn, i Århus, i Berlin, i Amsterdam och Utrecht. Och all den där internationella verksamheten står helt still. Vi kör inte en sightseeingbåt, vi kör inte en sightseeingbuss någonstans. Och här i Stockholm så är ju många som är vana att se Strömma kanalbolagets fartyg, de vita skärgårdsbåtarna som åker runt här i Stockholms hamn och runt kring. De ligger också helt stilla. Vi kör dagturer, vi kör kvällskryssningar och vi kör charteruppdrag för företag som vill ha representation och trevligheter. Vi har ingen sån verksamhet alls. Sen i början på mars har vi ägnat oss bara åt avbokningar. Cinderella-båtarna som är ett snabbt sätt att ta sig ut i Stockholms skärgård till de populära öarna. Likaså, vi har inte kommit igång än. Det finns ingen som vill åka med oss. Jag ska komma tillbaka till hur vi tänker oss när vi ska starta upp igen. Sightseeingverksamheten både i Stockholm och i Göteborg. I Göteborg ser ni ju populära paddanbåtarna. Det är samma sak där. Det finns ingen efterfrågan. Det finns inga utländska turister och det finns inga svenska turister heller. Så att vi har inga gäster som vi kan köra. Vi ligger fortfarande still. Vi driver också världsarvet Birka. Och är mycket stolta att vi får hyra det av Statens fastighetsverk. På samma sätt där, det finns ingen som har visat något som helst intresse av att fara ut till Birka. Vi har varit färdiga med vår nya utställning sedan lång tid, men det finns inga gäster som vill komma till oss. Och vi drabbas ju väldigt hårt, inte minst av uteblivna kryssningsanlöp. Hittills har det ju inte kommit en enda kryssningsbåt och det är väl tveksamt om det kommer en enda kryssningsbåt i Stockholmsområdet överhuvudtaget. Och det innebär ju att de här hop and hop-off-bussarna och hop and hop-off-båtarna som bedriver privatfinansierad kollektivtrafik i Stockholm och Göteborg inte kör. Kommer det inga kryssningsbåtar så behövs det inga hop and hop-bussar och inga hop and hop-båtar. Och båtarna knyter ju ihop Fotografiska slottet, Vasa, Allmänna gränd, Valdemarsudde på ett praktiskt och bra sätt för kryssningsgästerna. Men tyvärr, där är vi inte just nu. På Vaxholms kastell så bedriver vi ju festvåningsverksamhet, aktiviteter och konferenser. Vi har lite aktiviteter, men det är också det enda som vi pysslar med just nu i den svenska verksamheten.
Och vi driver också Göta kanal rederiet. Och det är ju med de tre klassiska Göta kanalbåtarna Juno, Wilhelmshamn och Diana. Och vi skickade ut i månadsskiftet februari-mars ett pressmeddelande som beskrev att vi hade det bästa bokningsläget i modern tid för den här verksamheten. Vi hade nästan 90% av såld kapacitet på den stora sexdagarsturen och 70% på fyradagarsturen. I måndags skickade vi ut ett nytt pressmeddelande och talar om att vi har ställt in hela Göta kanalverksamheten hela säsongen. Det är första gången sedan 40-talet som det här har hänt. Och det var ett krigsår. Nu ska vi vara tydliga här så att det inte blir några missuppfattningar. Det är alltså inte Göta kanal, vattenverksamheten, slussarna och kanalen kommer att finnas. Men de tre stora Göta kanalbåtarna kommer inte gå i trafik överhuvudtaget. När vi tittar på vår verksamhet så här långt så kan vi bara konstatera att det finns inte gäster. Det finns ingen som vill betala för att åka hos oss. Vi är ju, lever ju precis som Gröna Lund, Liseberg och många av hotellen helt och håller på våra intäkter. Och kommer inga gäster så har vi inga intäkter. När vi tittar på det här så här långt så har vi fram till maj, och då är det bara lågsäsong, tappas i storleksordningen 100 miljoner intäkter. Och det är läget som det ser ut just nu. Det är ju oerhört allvarligt, förstår jag då, vad du berättar. Om vi pratar om mera anställda, har ni behövt permittera ännu eller ser ni framför er att ni inte rekryterar lika många inför sommaren som ni kanske vanligtvis gör? Det är två delar. Det ena är ju den fastanställda personalen, och det är klart att där är alla permitterade. Varierande grad 20% upp till 80%. Vad det gäller säsongsanställda så vi anställer i storleksordningen 400 personer i Stockholm och kanske 200 i Göteborg. Vi har ju påbörjat ju dem i februari-mars. Vi har ju avbrutit alla de anställningarna. Vi har bara ett fåtal på säsong med förhoppning om, och det är de som är fastanställda ombord i våra båtar, att komma igång. Vi jämför aktiviteten ni ser framför er i Stockholm med de andra destinationer där ni är aktiva. Ser ni några skillnader? Ligger Stockholm före? Ligger vi efter? Nu finns ju siffror som visar att mobiliteten i våra grannländer ökar snabbare än vad den gör i Sverige, eftersom att de har lyckats tygla pandemin i högre utsträckning än vad vi har. Jag kan konstatera att i de övriga städerna internationellt sett så är vi inte igång. För vi har inte fått tillstånd att vara tillräckligt många i båtarna för att överhuvudtaget ha en sportslig chans att kunna köra. I Stockholmsområdet så är det snarare att det finns inte efterfrågan. Det finns inga gäster som vill vara i våra båtar av den anledningen. Vi har ju en stor förhoppning om att i början på juni kunna presentera ett turutbud som är corona-anpassat. Det vill säga vi har dragit ner volymerna högst betydligt så att likt SJ så sätter vi folk i varannat sete i princip, eller varannan rad, för att det ska kännas tryggt att vara hos oss. Och i hela vår verksamhet så är det ju förbokning som man är trygg och säker med att man kan komma med. Peter Henriksson, jag tänkte be dig stanna kvar här uppe. Nu vill jag välkomna Kristina Nilsson och Peter Winnerpo tillbaka upp på scenen igen. Varmt välkomna. Jag tycker de får en digital applåd. Jag tror att ni får applådera hemma vid datorn eller framför mobilen eller var ni tittar. Nu kommer ni se att ni framför er har varsin ja och nej-skylt. Jag tänker att vi ska testa så att de fungerar. Kan ni hålla upp ja-skylten inledningsvis? Ja, mycket bra, de funkar. Och nej-skylten också. Ja, det gick ju bra. Utmärkt. Jag kommer be er svara ja eller nej på ett antal påståenden. Det här är inte som i en partiledardebatt där man inte får motivera sitt ställningstagande, utan här kommer det komma följdfrågor. Den första frågan till er samtliga är utifrån er verksamhet, hur den ser ut idag. Märker ni av en återhämtning i resandet? Ja eller nej? Nej, ja, ja. Jag börjar med dig, Kristina, för jag har tes att när vi reser mer och mer kommer det individuella resandet, när man inte träffar andra människor, att vara en liten ledande indikator. Är det så att ni ligger före, tror du, övriga transportslag? Eventuellt, för att det är klart att vi håller på med distanser som är typ 2-5 kilometer. Så att jag tycker absolut. Men som sagt, det kommer att ändra sig. Det har vi nu redan märkt. Att folk använder oss lite längre, typ förut var det 8-10 minuter, nu blir det mer 15-17 minuter. Och det innebär att man också åker direkt från A till B. Förut hade man också, oftast tog man en buss även då. Så det, ja,
det kommer bli annorlunda. För att, ja, men det kommer att återhämta sig. Ja. På Cab Online, hur ser er återhämtning ut? Ser att, som jag nämnde tidigare, att sen slutet av april så ser vi en svagare återhämtning. Men den går väldigt långsamt. Och vi kommer att förvänta oss också att den går väldigt långsamt. Och jag tror att den här typen av möten som vi nu håller här på det här sättet kommer ju också påverka resandet. Det vill säga att man upptäcker också styrkan i de digitala mötena och förutsättningarna för det. Men det är klart att det kommer också kanske ännu tydligare framgå behovet av de personliga mötena också. Men det är just det som gör att det är lite svårförutsägbart och planeringsbart. Men svag återhämtning, men långsamt. Och ni på Strömma märker inte av någonting överhuvudtaget? Nej, alltså det vi ser det är att det finns lite företagsarrangemang som bokar för hösten. Vår verksamhet är ju väldigt fritidsinriktad och det är klart att som det har varit nu så har man inte velat åka båt. Vi har ju en förhoppning om att det kan vara igång lite helgresande i juni och sen så från juli så kanske det kan finnas en uppdämt behov att turista i sin egen stad eller sin eget område. Nästa fråga till er, så ni får ta upp ja- och nej-skyltarna igen. Och det är om vi tittar nu på återhämtningen och så drar vi sträcket framåt. Nästa år, tror ni att vi kommer vara tillbaka på 2019 års nivåer i resandet då? Eller kommer återhämtningen att ta längre tid? Ja eller nej? Börjar vi med Cab Online. Ni tror inte att vi är tillbaka på 2019 års nivåer nästa år. Nej, vi tror att det kommer kanske ta en bit in på 2022 innan vi är tillbaka på de nivåerna som vi är. Och vad baserar vi det antagandet på? Ja, det är att det är en osäkerhet. Det är så mycket osäkerheter. Flygets återhämtning, till vilken grad kommer det att komma tillbaka? Jag lyssnade på Rickard Gustafsson här för några veckor sedan. De tror från SAS sida ju att det är först 2022 man kommer komma tillbaka på de nivåerna man var. Och det är klart att vi följer ju naturligtvis resebranschen i stort och samhällets utveckling i stort. Jag hoppas givetvis att det sker tidigare. Men de planeringar och de förutsättningar vi jobbar med tar inte utgångspunkt på det. Ni på Strömman, ni har liknande resonemang eller? Ja, vi kan ju med fasan se att många flygbolag gör ju förutseende att man ska ha halva flygflottan stående på backen till 23, kanske 25 till och med. Och det är klart från 17 att vi som jobbar med fritidsbeteende till stora delar och representation för företag kommer ju kunna se lägre volymer. Och i kombination med att kryssningsrederierna kanske inte alls kan komma i den omfattning som har varit förut. Vi är positiva på Voi, Kristina. Ja, jag tvivlade lite, men för att jag säger, det kommer att återhämtningen bli lite annorlunda. För att det finns mer och mer städer som ska införa mer och mer bilfria zoner. Då behöver man ha en alternativ som mikromobilitet. Och det kommer med flera marknader som öppnar upp. Så därför det blir annorlunda. Och jag kan tänka mig även att folk vill inte gå in en full buss längre. Så att därför kanske får man inte ha med 30-40 personer i en buss ändå. Så då behöver man ha en alternativ. Så därför blir det annorlunda. Men det kommer att återhämta och förhoppningsvis bli lite bättre. Vinner på andra branscher? Jag ska inte kalla vinna. För jag tycker att men jag tycker det är viktigt att som sagt det behövs en viss samarbete. Och alla vinner när vi har ett bred assortiment av fordon helt enkelt. Ta frågan. Ja, nej, skyltar fram igen. Politiken har ju infört flera stöd och riktade åtgärder. Är ni nöjda med det stöd ni får från politikens sida? Ja eller nej? Nu är det väldigt spretigt här, ser vi. Kort om tid kvar här på första panelen, så jag ska be er att motivera kort och rappt kärnfullt. Vi börjar med Strömma. Man har gått ut och sagt ganska tydligt att man gör starka och konkreta åtgärder. När vi sen ska nyttja dem så är det väldigt mycket administrativa hinder och det tar väldigt lång tid innan de kan få utslag och ge effekt. Kristina på Voi. Som sagt, vi är ett startup så att vi är på en sidan glad med stöd som vi har fått. Men det kan också bli bättre om jämför med transportsektor helt enkelt. Så vi får inga startstöd typ. Men det är okej. Okay.
Vi är naturligtvis väldigt glada för de stödpaketen som har kommit med permitteringar och så vidare. Men direkt mot taxibranschen så är det ju ett direkt omsättningsstöd som behövs för att kunna hålla den här branschen under vingarna under en period framåt. Nu är det ju ett omsättningsstöd som ligger här för fasta kostnader för mars-april. Det är bra. Dock är det så att det är inte beslutat ännu och pengarna kommer inte komma först någonstans kanske i bästa fall i juli månad. Men det behöver vara längre, fler månader för att vi ska kunna skapa förutsägbarhet för branschen. Ett annat exempel också bara kort här är att Region Stockholm fattade ju ett beslut här för några veckor sedan om att kunna stödja alla de som jobbar i vården med att kunna tillhandahålla taxiresor från hemmet till sjukhuset för att då inte belasta kollektivtrafiken och exponeras för de möten man gör där. Det stoppades på grund av den att man riskerade då, eller inte bara riskerade, utan att man skulle bli förmånsbeskattad för den typen av transporttjänster. Och där går inte besluten i takt. Det där är ett bra exempel på hur man kan både stödja människorna som jobbar i vården och understödja en bransch genom att till exempel upplåta den typen av möjligheter. Det blir sista ordet. Tack så mycket panel nummer ett. En digital applåd för er. Nu vill jag gå vidare till fjärresor. SJ, Statens järnvägar, är ett bolag som tillgängliggör landet för stockholmare med tåg norrut, söderut och västerut. Per Helgesson är projektchef på SJ. Innan pandemin slog till hade ni 150 000 resenärer en vanlig dag. Hur ser det ut just nu? Det ser dramatiskt annorlunda ut. När Folkhälsomyndigheten gick ut och rekommenderade folk att undvika resor i mars och att de som kunde jobba hemma, de skulle jobba hemma, då såg vi på bara drygt en vecka hur resandet och därmed vår försäljning minskade med i storleksordningen 90%. Och på den nivån ligger det kvar i stort sett. Jag har sett en svag tendens till uppgång sista veckorna här, men det ligger oerhört lågt fortfarande. Det har gjort att vi har tvingats vidta väldigt kraftiga åtgärder för att minska våra kostnader. Vi har dragit ner vår trafik avsevärt i totalt drygt 50%. Mindre på den regionala trafiken, betydligt mer på den långdistanstrafiken. Viktigt här att säga är att vi egentligen kör mer än vad efterfrågan motiverar. Men vi har valt att bidra till att hålla tillgängligheten i landet uppe genom att trafikera alla linjer fortfarande. Och även då möjliggöra den regionala arbetspendlingen. Vi har med stor sorg sagt upp avtalet med våra timanställda. Och ungefär hälften av våra fast anställda har vi infört temporärt korttidsarbete för. Vi har stoppat alla projekt som vi inte bedömer vara direkt verksamhetskritiska. Och som följd av det har vi sagt upp de flesta konsultavtal. Det blir ingen utdelning till ägaren i år och så vidare och så vidare. Samtidigt så är större delen av våra kostnader fasta och ingenting vi kan påverka speciellt snabbt. Och trots då de här kraftiga åtgärderna så gör det att vi varje månad går med hundratals miljoner i förlust. Och även om vi är ett ekonomiskt välskött företag så förstår man att det kan inte fortgå så speciellt länge innan skadorna riskerar att bli permanenta. Våra åtgärder är utformade utifrån ett scenario där vi tror på en återhämtning i resande med tåg som inleds nu till sommaren och sen fortsätter för att vara uppe på i stort sett normal nivå till nästa sommar. Vår bedömning är att först och främst är det, eller i första steget så är det fritidsresorna som återgår och sen kommer, eller arbetsresor, därefter fritidsresor och sist tjänsteresor. Så fort restriktionerna lättar kommer vi därför att öka vår regionala trafik, till exempel i Mälardalen, och sen successivt även på våra långdistanslinjer. Vad har vi då fått för stöd i det här akuta läget för att hantera det? Det korta svaret är utöver då de allmänna stödpaketen. Ingenting alls. I det här sammanhanget kan det då vara värt att nämna att EU-kommissionen för 6 veckor sedan skickade ett brev till infrastrukturdepartementet. Där man konstaterade att järnvägens aktörer i hela Europa befinner sig i akut kris. Man uppmanade medlemshjälp
länderna att hjälpa järnvägsföretagen att hantera konsekvenserna av corona. Och bland möjliga åtgärder nämndes reducerade banavgifter och att kompensera för förlorade intäkter. Man påminner också speciellt om att de beslut som medlemsländerna nu tar kommer att påverka transportmarknaden i åratal framöver. Och med hänvisning till behovet av att reducera utsläppen inom transportsektorn pekar man på vikten av att de statliga stödåtgärder som sätts in inte leder till en tillbakagång till, som man uttryckte, more polluting modes of transport, eller att utsläppen i transportsektorn faktiskt ökar. Trots detta, och trots att Myndigheten för samhällsskydd och beredskap säger att järnväg är en samhällsviktig verksamhet, så har branschen alltså inte fått något stöd utöver de allmänna stödpaketen. Tvärtom verkar regeringen betrakta vår bransch som speciellt utsatt, vilket innebär att vi till exempel inte omfattats av paketen och möjligheterna till hyresreduktion. Men hur välkommet och glädjande den skulle vara med ytterligare hjälp för att lindra effekten av corona, så är det på lite sikt en annan fråga som är betydligt viktigare för oss. Och det är att korrigera för decennier av underinvesteringar i kapacitet i järnvägssystemet. Som alla kunde läsa i DN i början av året, så har resande med tåg de senaste 25 åren ökat betydligt mer än för något annat transportslag. DN hade en fantastiskt tydlig illustration, en grafik, som visade hur mycket resandet i de olika transportslagen ökat sedan mitten på 90-talet. Flyg hade gått upp med 10% totalt på hela perioden. Bil hade ökat med 20% och tåg, håll i er nu, 120%, mer än en fördubbling. Och det är förstås, tycker vi, fantastiskt roligt, liksom de som reser och även klimatet. Tyvärr verkar den här utvecklingen ha kommit som en total överraskning för både Trafikverket och politiken. Alla tre officiella långtidsprognoser som har gjorts under den här tiden har nämligen konsekvent underskattat resandeutveckling på järnväg och lika konsekvent överskattat utvecklingen i de andra transportslagen. Och det har lett till konsekvensen att de här prognoserna, de ligger ju faktiskt till grund för hur man fördelar investeringar mellan olika transportslag i ny infrastruktur. Och tror man inte att det blir någon ökad järnvägsresande, ja, då investerar man inte i järnväg. Med resultatet att järnvägssystemet sedan en tid tillbaka är fullt. Det får inte plats fler tåg på spåren. Följden av det blir att i de mest trafikerade lägena så överutnyttjar man nu järnvägssystemet, vilket har lett till utmaningar med punktlighet och så vidare. Och den situationen kommer att komma tillbaka efter corona. Vi behöver därför få ett snabbt beslut om ytterligare kapacitetsinvesteringar så att den snabbt växande befolkningens ännu snabbare växande behov av resetransporter kan mötas på ett så klimatsmart som möjligt, sätt som möjligt och med teknik som faktiskt redan finns. Det behöver faktiskt inte ta så lång tid heller. Om vi bara kan bryta långbänken och fatta ett snabbt beslut och dessutom ta till oss av den effektiva byggnadsteknik som utvecklats utanför Sverige, så kan det faktiskt gå riktigt fort. Nu är egentligen vår tid slut, men jag måste få ställa en snabb fråga till dig innan vi går vidare. Du pratar om permanenta skador för SJ. Vad innebär det mer konkret? Vi har ju ett ekonomiskt utrymme att sköta vår verksamhet och investera i framtiden. Och det är ju möjligheten att vara ett starkt bolag även i framtiden som möter de behov som finns som vi vill slå vakt om. Tack så mycket Per. Vi återser dig snart i panelen här igen. Nu vill jag bjuda upp Eleonora Hansi som är informationschef på Viking Line. Innan coronapandemin slog till så hade ni drygt 6 miljoner resenärer per år. Hur det blir 2020, det återstår att se. Och det ska du berätta mer om nu. Varmt välkommen upp. Ja, Viking Line är ju ett välkänt rederi, men i Sverige tror jag att många enbart förknippar oss med nöjeskryssningar och roligheter. Men i verkligheten så är det så att vi står på tre ben. Det är frakt, det är persontransporter och så är det då kryssningar. Och det som hände i februari, det började egentligen märkas hos oss då, det var ju att människor slutade boka resor med oss. I mars så var egentligen krisen ett totalt faktum.
Vi har tappat all persontrafik, vi har tappat alla kryssningar. Och den frakt som vi går med idag, det är egentligen tack vare att vi är en del av Finlands försörjningsberedskap. Vi har tappat 98% av våra intäkter. Men vi står kvar med väldigt tunga, stora fasta kostnader. Vi har en personalstyrka på 2900 personer som allihopa är permitterade. Vi har 3 fartyg som står helt still just nu. Och då 4 som går med primärt med frakt. Och nu har vi precis i förra veckan kunnat börja lite komma igång med några persontransporter. Det är ju inte bara det att folk inte vill ut och kryssa nu, utan det finns ju också en massa regler och direktiv länderna emellan som gör det omöjligt att resa fritt mellan länderna. Och det här är någonting som vi står där och försöker hantera, för att vi har olika påbud från Sverige, Finland och Estland som påverkar oss. Där vi försöker balansera så gott det går och hitta en väg och bedriva en verksamhet trots allt. Men det är en jätteutmaning att det finns en enorm brist på harmonisering mellan länderna. Om man tittar då på vad politiken har gjort, så i Finland så har man nog ändå värnat om sjöfarten på ett mer handlingskraftigt och snabbt sätt i den här coronakrisen. Man har fattat ganska viktiga beslut för sjöfarten för att kunna hålla igång den. I Sverige så är man av någon anledning mycket långsammare. Och vi ser ju att klockan börjar klämta här. Vi har avgiftsmodeller som jobbar emot oss. Och vi står inför att behöva säga upp mycket människor. Och då ska man samtidigt veta att sjöfarten i Sverige, den står för 90% av all export och import. Den står för 1/3 av all inkommande turism. Så det är inga små pengar vi pratar om här. Och jag tycker nog att vi behöver hjälp att rädda sjöfarten. Tillsammans med branschorganisationen Svensk Sjöfart så har faktiskt de svenska rederierna tittat på hur man skulle kunna driva igång personresande och kryssningar igen på ett ansvarsfullt sätt trots coronan. Och de förslagen har vi också tagit vidare till myndigheterna, så vi gör vad vi kan. Och nu önskar vi då att regeringen ska börja ta lite handfasta beslut här och också gärna börja prata med sina nordiska kollegor så att de beslut som fattas är harmoniserade. För vi är beroende av varandra, de här olika länderna. Vi är ganska små länder, vi klarar oss inte ensamma i en kris. Jag måste få fråga, du säger att 98% av era intäkter föll bort bara så där. Hur länge till är det här uthålligt för er? Alltså, vi kan ju kämpa på, men vi kommer ju också ställas inför att behöva säga upp människor och ta tuffa beslut. Och det är nog väldigt tveksamt om vi kommer ut på andra sidan exakt i den form som vi fanns innan. Sagt upp några redan, utan det är primärt permitteringar än så länge? Permitteringar, men det ligger också ett varsel på hälften av den svenska landorganisationen. Det är ganska många människor, förstår jag. Vad gör ni i den mån, vi börjar nu med persontrafik igen. Vad gör ni för att minska smittspridningen på era fartyg? Väldigt mycket. Vi har gjort ett omfattande arbete egentligen tillsammans med hela sjöfarten både i Finland och Sverige för att se över alla de kritiska punkter som finns kring en resa. När du kommer till hamnen, terminalen, när du ska ombord, väl ombord och sen när du ska av igen. Och sen är det ju så att just nu så tar vi ju inte ens emot de mängder resenärer vi har kapacitet för. Vi tar emot ungefär 10%. Så på ett sånt här stort fartyg så finns det ju utrymme att hålla distans. Det finns handdesinfektion, det finns utrop om att komma ihåg att hålla distans. Det finns egentligen inget nöjesutbud heller. Take away-mat och så vidare. Så att vi gör väldigt mycket för att man tryggt ska kunna resa. En är stängd. En är helt stängd. Alla restauranger är just nu stängda faktiskt. Det låter onekligen som att ni genomgår ett stålbad för stunden. Vi kommer snart tillbaka också upp i panelen, Eleonora. Tack så mycket. Nu ska vi gå vidare till den sista panelisten idag innan vi fortsätter med paneldiskussionen. Och det är Charlotte Holmberg Jakobsson som är kommunikationsdirektör på flygbolaget Norwegian. Charlotte, er vår har ju minst sagt varit turbulent. Och ni har förekommit en hel del i media på sistone. Hur ser efterfrågan på flygresor ut nu? Först och främst tack så jättemycket för att vi får komma hit. Efterfrågan är väldigt, väldigt liten. Och flygbranschen var ju hårt drabbad redan innan pandemin slog till. Och Norwegian har ju liksom alla flygbolag drabbats extremt hårt av coronaviruset. Land efter land har stängt sina gränser, vilket i sin tur har gjort att förutsättningen för att kunna resa i princip har upphört helt. För Norwegian så innebär det att nästan all flygverksamhet har upphört samtidigt som stora kostnader kvarstår.
Vi minskade kapaciteten successivt under mars, men från och med mitten av april så har vi i princip inga flygningar alls. Och inga flygningar alls i Sverige. Det enda som vi flyger just nu är ett antal inrikeslinjer i Norge som norska staten betalar för. Vi har ungefär 150 flygplan som står på marken av totalt 160. Så då kan man förstå hur stort det är. Och den här krisen saknar ju motstycke. Under tidigare kriser som 9/11 eller coronaviruset så stod flyget stilla ett antal dagar. Men nu har ju det här pågått i flera månader och det kommer fortsätta pågå många månader till. Och man vet inte riktigt hur det här kommer sluta. Framtiden för flyget är ganska osäker och väldigt oförutsägbar. Och rent ekonomiskt är det också väldigt svårt när planen står på marken och det inte kommer några intäkter. Vi har fått tillgång till statliga kreditgarantier i Norge som motsvarar 3 miljarder kronor. Och det ger oss en bra grund att fortsätta en period framöver, men det kommer fortfarande vara tufft ekonomiskt. Och i Sverige så jobbar vi med att få tillgång till svenska statliga kreditgarantier eftersom vi har ett svenskt flygbolag och vi uppfyller de krav som regeringen ställer för att vi ska få tillgång till dem även här. Och i Europa så får ju flygbolagen betydligt större stöd än vad man får här. Air France får till exempel 7 miljarder euro och Lufthansa blev det klart igår att de får 9 miljarder euro. Så att de får betydligt större stöd. Vi tycker det är extremt viktigt att det finns flera skandinaviska aktörer kvar i Sverige som flyger från Sverige och som anställer i Sverige. Det bidrar till en sund konkurrens och till en bra tillgänglighet. Och vissa länder börjar nu lätta på sina reserestriktioner och vi tycker att det är yttersta viktigt att det sker en samordning inom Europa så att man har samma regler i samma länder för hur man ska hantera smittspridningen. Det funkar inte att ett land har en viss typ av smittspridningshantering och ett annat. Och det är också väldigt komplicerat för resenärerna som inte vet hur de ska förhålla sig till olika länder och också flygbolag som ofta flyger mellan flera olika länder under en och samma dag. Och just nu, för framtiden då, så planerar vi för ett så kallat worst case scenario om att det kommer att ta väldigt lång tid innan flyget kommer tillbaka igen. Efter man inte riktigt vet. Och kanske först i mars 2021. Men allt beror ju på hur situationen utvecklar sig och vilka förutsättningar det finns. Och sen är det här med smitta ombord. Då, att det är såklart så kommer det ju regler för hur vi ska hantera och minska smittspridningen ombord på plan när flygningarna kommer igång igen. Och i Norge som vi bara flyger i just nu, där är det krav på att man ska blockera mittsätet. Men det är inget krav på munskydd. Och det många inte känner till är att på flygplan så finns ju nästan alltid HEPA-filter. De tar bort 99,9% av alla virus och bakterier. Och på flygplan så byts luften ut 20-30 gånger i timmen. Medan i en vanlig kontorslokal så byts luften ut cirka 4 gånger per timme. Och politiskt då så hoppas vi att våra politiker förstår betydelsen av flyget och vad det bidrar med i form av bra tillgänglighet, arbetsplatser, ökad turism och ökad ekonomisk tillväxt. När flyget står still så drabbas även många kringliggande branscher som hotell, restauranger och butiker. Och igår gick ni på Stockholms Handelskammare ut med att utländska gäster konsumerar för ungefär 80 miljarder kronor i juni, juli, augusti. De pengarna riskerar Sverige nu att gå miste om. Och även flygplatsoperatören Swedavia drabbas ju väldigt hårt när nästan all flygtrafik ligger nere. De går miste om cirka 0,5 miljard per månad. Så motsvarande flygplatsoperatör i Norge som heter Avinor, de får statligt stöd i Norge. Jag tror att det är cirka 9 miljarder kronor. Och Swedavia skulle behöva samma stöd eller liknande stöd i Sverige. Och även såklart Sveriges regionala flygplatser har också väldigt tufft. Så att vi hoppas ju att man kan få betydligt bättre stöd. Så mycket. SJ pratar ju om permanenta skador på verksamheten om det fortgår för länge. Mm. Hur ser det ut för er? Står ni i ett läge där det kan bli permanenta skador på flygbolaget också? Att det inte går att repa sig ordentligt efter det här? Ja, det kan du göra, absolut. Och det största problemet är att man inte vet hur återgången kommer att bli. Vad finns det för efterfrågan? Vill folk resa? Vart vill de resa? Och man kan inte bara börja flyga med tomma flygplan, så det är väldigt svårt att planera. Man får planera ju för både för kortare scenario och längre scenario, men visst kan det bli permanenta skador. Men vi tror nog att det finns en inneboende längtan för folk att vilja resa och kunna mötas, så att det kommer komma igång, men det kommer ta betydligt längre tid än vad man kanske hade hoppats på. Det temat så lättar ju nu flera europeiska länder på sina reserestriktioner. Ser ni att det kommer få någon positiv påverkan för er?
Ja, det hoppas vi. Men samtidigt så tar det ju tid att komma igång med trafiken. Och som behövs det ju också att folk vill resa, att folk vågar resa. Att de tror att det är tryggt och säkert. Så därför är det viktigt att man förklarar hur smittspridningen försöker minskas genom att vidta de åtgärder som finns på flygen. Jag vill tacka dig också för att du deltog. Och så vill jag välkomna Per Helgesson och Eleonora Hansi från SJ och Viking Line tillbaka upp på scenen. Det är dags för en ny paneldiskussion. Och jag tror att ni är bekanta med konceptet. Ni har varsin ja- och nej-lapp framför er. Jag tror inte vi behöver testa dem den här gången. De är redan uppvärmda. Vi vet att de fungerar. Jag har den första frågan till er. Samma som förra panelen. Märker ni av någon egentlig återhämtning ännu? Ja, nej och nej. Men ja med reservation från SI. Då vill jag Per utveckla. Vi har legat stabilt på -90% sen, ja, efter sportlovet i stort sett. Men de senaste veckorna så kanske vi har gått upp några procentenheter. Så att vi tror att vi har bottnat ur och att försiktig uppgång har precis inletts. Uppgång har precis inletts. Vad säger ni på Viking Line? Ni märker inte av någon återhämtning överhuvudtaget. Vi ser ju lite andra signaler från Finland än vad vi gör från Sverige. Så att där kan det nog börja komma igång någon typ av resande så småningom. För Sveriges del så är det svårare i och med UDs avrådan här som ligger till 15 juli. Menar du då resor från Finland till Sverige eller Finland till Åland? Eller? Finland till Åland blir ju inrikes, så att det är ju primärt det som börjar komma igång då. Och ni på Norwegian, ni säger också nej, ingen återhämtning ännu. Nej, det är väldigt trögt och just eftersom länderna håller just nu på att lätta på sina reserestriktioner, så det kommer ju ta tid, och så tyvärr inte än. Jag förstår. Om vi fortsätter med en annan fråga som jag tror är bekant för er. Om ni tittar på 2019 års nivåer för era respektive verksamheter, kommer vi ha ett sånt år nästa år att vi är tillbaka där vi var innan det här slog till, eller kommer återhämtningen ta längre tid? Ja eller nej? Och här har vi lite reservationer. Vi börjar med Eleonora på Viking Line. Du vet inte riktigt, eller vad innebär det? Vet inte riktigt. Jag hoppas ju att resande i liksom närregionen mellan länderna som ligger nära varandra ska vara ett sätt för resebranschen att komma igång. Men jag är tveksam, jag vet inte. Du vet inte. Är det så att ni resonerar på samma sätt på SI? Inte riktigt. Det var mer hur frågan formulerades. Vi tror inte helåret blir som 2019. Däremot tror vi att under 2021 så kommer vi tillbaka inrikes på motsvarande nivåer som vi hade innan det började. Här under 2021? Runt sommartid. Sommartid. Ni har ju även verksamhet i andra länder. Ni har ju precis börjat köra, eller hur, i Norge, eller vunnit en upphandling där i vart fall. Ja, 2 veckor kvar knappt. Veckor kvar, då är det för tidigt att dra några analyser på den marknaden ännu. Det hade annars varit intressant att jämföra. Ni som är aktiva i Norge för stunden, Norwegian, ni säger totalt nej. Vi är inte tillbaka. Nej, det kommer vara en väldigt långsam återgång, för det är stora kostnader att sätta igång linjer och det måste finnas en efterfrågan. Så att det kommer ta tid, kanske 2021, 2022. Och då kommer en till ja- och nej-fråga till er. Och det är, man tittar på era respektive sektorer, så ni har ju alla konstaterat att ni är ju rejält utmanade i dagsläget. Kommer vi se större konkurser innan det här är över? Ja eller nej? Ja, nej och nej. Eller tvärtom, ja, ja och nej. Per, du får börja. Du tror att vi klarar oss utan konkurser i tågsektorn. Och det är min innerliga förhoppning. Vi tror att vi klarar oss om det inte blir någon otäck, oväntad dubbeldipp av det här. Däremot är ju järnvägen som många andra branscher ett ekosystem av många företag som måste finnas på plats. Det är underhåll, det är städ, olika typer av tjänster, det är catering och så vidare. Och i de underleverantörsleden så finns ju en påtaglig risk, om det blir långvarigt, att aktörer kommer att slås ut. Och det kommer då drabba möjligheten då att tillhandahålla tjänsterna till kunderna. Du, Charlotte, för Norwegians räkning, ni tror att det kommer bli konkurser i branschen. Det har det redan blivit. Precis, det har redan varit konkurser och företagsrekonstruktioner. Så att det kommer ju bli fler. Och därför är det så viktigt att politikerna hjälper till och stöttar flygbolagen i sina respektive länder med skattelättnader. Och inte höjer skatter utan sänker skatter så att vi får en möjlighet att återhämta oss.
resenärer lyfter ju problematiken för den omkringliggande infrastrukturen runt er verksamhet. Är det samma för flyget att det är flygbolag runt omkring, eller säga, bolag runt omkring som stöttar flyget på olika sätt som riskerar skador genom att det inte flygs, eller kan de ställa om? Ja, det får de svara på själva, men jag tror att det påverkar säkert. Det är ju mycket synergier, vi behöver ju varandra, alla transporter här. Vi på Viking Line, eller du eller några, tror att det kommer bli konkurser på Östersjön? Ja, det finns i alla fall en stor risk för det. Jag ser inte risken för oss, men jag tror att det kan komma. Och precis som SVI var inne på också, så underleverantörer drabbas ju hårt. Vi har ju ett stort anslutningsnät av bussar till exempel, där många är små familjeföretag. De är det tufft för nu. Ni har flera av er redan varit inne på politiken, men jag tänker att vi ska gå tillbaka lite till den frågan. Ni får ta fram ja- och nej-skyltarna igen. Och sen så ska jag fråga er om ni är nöjda med det stöd ni får från politikens håll. Och jag kan förstå om SJ som har statliga ägare vill reservera sig lite, men du får jättegärna svara på frågan också. Men ja och nej skyltar först, vi börjar där. Är ni nöjda med stödet från politikens håll? Då börjar vi med SJ såklart, som jag gav ett reserverande svar. Ja, då måste man ju ta den möjligheten. Vi är givetvis väldigt tacksamma för det stöd vi har fått. Men vi ser att vi och hela järnvägsbranschen påverkas i en sån utsträckning så att det är väldigt utmanande. Och om då det här ekosystemet ska bestå och den här samhällskritiska tjänsten av inrikestransporter ska kunna fortsätta och finnas efter coronakrisen, då skulle det behövas mer kraftfulla åtgärder och hjälp helt enkelt. Vi pratade tidigare om reducerade banavgifter. Är det någonting annat som skulle behövas för att stötta? Ett exempel, och det var EU som pekade på den möjligheten, och det har vi också gjort. Det skulle vara ett väldigt konkret exempel. Och från Norwegians sida, vad ser ni för möjligare ytterligare stödåtgärder från politikens sida här i Sverige? Vi är också tacksamma för det som har kommit hittills, men det är ju begränsat och skulle behövas mycket mer. I Norge har man till exempel pausat flygskatten, och i Norge har man dessutom andra permitteringsregler som gör att arbetsgivaren inte har några som helst kostnader under tiden som man är permitterad. Och det finns inte här, så det skulle kunna göra mycket mer pausa, liksom skatter och flygskatter och avgifter. Sänk avgifterna så att vi snabbare kan komma tillbaka. Flyget behövs. Sänk avgifterna. Eleonora, vad säger du? Vad behövs från politikens sida för er räkning? Vi behöver också sänkta avgifter. Vi sitter ju med väldigt dyra farledsavgifter till exempel, som dessutom planerar att höjas. Sjöfartsverket planerar att höja sina avgifter gentemot näringen. Och sen har vi ju då, vi har det här permitteringsstödet i Sverige, men vi kan ju också jämföra med Finland, precis som ni jämför med Norge. Att där är det mycket fördelaktigare för arbetsgivaren i och med att man inte ligger med några kostnader alls för de anställda. Så att det är ju också därför vi har varsel i Sverige, men inte i Finland. Det kommer bli paneldiskussionens sista inlägg, om det inte är någon som vill lägga till någonting ytterligare. Nej. Vet ni vad? Stort tack för att ni kom hit idag. Mycket uppskattat från vår sida, alla 6 personer. En stor digital applåd från oss och alla tittare till er. Och stort tack, ja, vi kör en applåd på riktigt också tycker jag. Som ni hör kanske genom en mikrofon så applåderas det i lokalen. Stort tack för att ni har tittat på vår livesändning från kontoret, hängmattan eller var ni nu befinner er. Vår timme är slut. Och om det är så att ni inte har fått nog utav Stockholms Handelskammares seminarieprogram, så har jag glädjande nyheter. Det kommer mer. Redan imorgon sänder vi igen. Då träffar vår vd Andreas Hatzigiorgio Postnords vd Anne-Marie Gardshol för ett samtal om hur Postnords verksamhet påverkas utav coronapandemin. Jag tror att det är fler än jag som har beställt lite mer online än vad vi gjort tidigare. Nästa vecka, tisdagen den 2 juni, fortsätter vi. Klockan 15.00 på tisdagen sänder vi ytterligare ett Stockholm Sessions, också på LinkedIn då, med Amy Liu som är Vice President och Director for Metropolitan Policy Program på Brookings Institute, en tankesmedja baserad i Washington DC. Jag hoppas att ni alla får en riktigt fin eftermiddag. Ta hand om er, håll avstånd och glöm inte tvätta händerna. Tack så mycket för att ni tittade.